Tjenare. Det ligger till så här att alla som tror att vi ska spela folkmusik kommer att ha gruvligt fel. För vi ska nämligen spela en låt av Elvis Presley. Nu är det så att vi tänker inte köra någon form av originalvariant på den här. Utan det är så att vi har lärt oss den i nordöstra Finland. Och det är alltså J-Las Rock. Och ni vet hur det blir på finska. Om ni tittar på söndagmorgonen så blir det väldigt långa textrader så här, va. Och jag tänkte, jag hade den mest otroliga upplevelsen i hela mitt liv när jag hörde J-Las Rock bort i nordöstra Finland. Vi tänkte att vi skulle bjuda er på det, hur det lät den gången. Det lät ungefär så här, va. Varsågoda. Minä lohjelmä täällä suvijällä kokkoreina salainnämmän. Minä olos olumme täällä kukkureina holla jeesi olumme tään. Minä olos ero 1, 2, 3, let's rock. Let's rock. Mitä selän kaksi olumme tuolla tansenaade vankila rock. Täällä on yysinä ja kyllä nämä talous on näin. Ja olumme täällä solumme täällä kukkuloinen säikkänänä. Päällä ei vaan voidaan. Tuomatta saimassa päin. Oimme täällä saimassa päin tai uusakaan loimena. Eena viina yllä 1, 2, 3, let's roll. Let's roll. Mitä saksa on kyllä mitä olla sulla kansinaade vankilaan rock. Yeah!